Och det är lagen i tiden sen föddes när vi ser Görs till att kvinnors slöjt var fastnade Gör sig i vågret än en massa säckkämpar En en massa säckkämpar Gav en man råd för det Vi svasa krytt i det kristen vi i det krig Att du gör en mycket bättre fasta Ça was Dijon's la poste. C'est tu qui